Vi tyckte att det saknades en arena där vi alla kunde mötas och uppdateras på ett modernt sätt. Idag får man lyssna på 4 stycken medverkande, Polen och Pyret, Bugabo, Plan och Vi föräldrar, som alla berättar om höstens nyheter. Hjärtligt välkomna, vad kul att se att det var så många som tog sig hit. Det vi presenterar här idag är vår första kollektion för hösten och den har mycket inspiration från 80-talet. Jag är på den här We Are Family-träffen för att jag hoppas kunna få ta del av lite spännande information. Vad är det som är så bra med det här konceptet We Are Family, tycker du? Det är att man samlar en massa människor som har stor makt i bloggosfären och som att de här företagen vänder sig till samma målgrupp, så då blir det mycket mer nischat och mycket starkare. Så det är en jättesmart idé. Det är ett fantastiskt tillfälle att få synas tillsammans med många fina, kända, stora varumärken. Och vad som är speciellt roligt tycker jag är att det är så många olika typer av varumärken. Och tillsammans når man ju då en betydligt större publik än vad man kanske skulle göra själv. Det här är ett sånt koncept som kommer att ta över av mycket sånt PR som har funnits hittills. Det är någon slags känsla av gemenskap, tror jag. Jag tror att vi behöver det. Man mår bra av det. Känna gemenskap. Living life is fun and we just begun to get our share of this world's deep.